Kör vi vidare med metodkritiken, det vill säga vilka problem finns det med att studera brottslighet utifrån kriminalstatistiken? Och jag ska stanna till lite kort här vid brottslighetens karaktär och vad det kan finnas för svårigheter med att dra slutsatser utifrån brottslighetens karaktär. Det vill säga vilka brott är vanligast och så vidare. För ibland så är det så här att ett brott anmäls som ett visst brott, men så handläggs det och så klaras det upp som något helt annat brott. Det tydligaste exemplet ska vi titta på snart. Det handlar om olika brott där effekten död har inträffat. Det är vanligt att brottet handläggs som ett mindre allvarligt brott än den ursprungliga anmälan var, det vill säga att man anmäler ett grovt brott och sen så konstateras det snabbt att det grova brottet kanske vi inte kan styrka, men vi jobbar vidare med ett lite lindrigare variant av det här på något sätt och så får vi en dom i slutändan som inte är mord som det anmäldes om, utan det är dråp till exempel. Så skulle vi kunna. Extremfallet då, vi tar dödligt våld som jag pratade om. En person påträffas död och då om det finns minsta lilla misstanke om att det här inte är en naturlig död så kommer man upprätta eller starta en förundersökning om dödligt våld. Dödligt våld som är bland annat mord, dråp, misshandel med dödlig utgång men också barnadråp och något mer vållande till annans död. Vi påträffar en person död. Förundersökningen startas om dödligt våld, men det visar sig att det här var en naturlig dödsorsak, det vill säga inget brott. Och det här är orsaken till att vi inom kriminalstatistiken har en egen kategori som heter just konstaterade fall av dödligt våld. För att hade vi bara tittat på antalet anmälda brott som innefattar att en person dödar en annan person så hade vi haft en väldigt hög siffra. Om vi istället tittar på hur många av dem som sen faktiskt, där det faktiskt visar sig att det är en person som har dödat den andra personen, då har vi en betydligt lägre siffra. Här har vi från Brottsförebyggande rådet deras diagram över konstaterade fall av dödligt våld. Här kan vi ju se och den här diskuteras ju jätteofta i massmedia just nu i alla fall 2019. Där vi är den här stora uppgången härifrån runt 70 fall av dödligt våld 2012 till knappt 120 fall 2017. Om vi däremot tillbaks längre tid i tiden här så ser vi att skillnaden inte är riktigt lika stor. Men vi har haft en ökning de senaste åren i alla fall på det här med konstaterade fall av dödligt våld. Jag tror att jag ska försöka spela in en egen lektionsserie om det någon gång sen. Så att det kan finnas problem att studera kriminalstatistik och dra slutsatser om brottslighetens karaktär eftersom de olika stegen vi har tittat på innefattar, alltså brottet, en viss gärning kan hamna på olika ställen beroende på vad vi väljer att titta på. Och det mest extrema fallet är då dödligt våld där det kan anmälas som någonting och sen konstateras att det är en helt naturlig dödsorsak. Det var det.